materialet hänger ihop. Den brand vi vet har varit här före 1906, 1644. Då var det krig mellan Sverige och Danmark. Uddevalla var i skottlinjen kan man säga. Och Sverige tågade in från Vänersborg, tog över Bohuslän och Uddevalla. Kom danskarna via Norge, tog över Bohuslän och Uddevalla. Så gjorde man så fram och tillbaka ett antal gånger. Och i vissa lägen så bestämde man sig för att elda ner staden så att det inte fanns någonting kvar för den som kom. När man retirerar då så lämnar man en svart utbränd stad. Och där kan ni se den här. 1644. Det är en och en halv decimeter fullt med sot och kol och det är väldigt fett lager. Det som kommer där är kraftigt eldpåverkat. Annars är det inte eldpåverkat direkt. Ovanpå det då kom ett mynt. Ett danskt mynt från 1657. Två skilling, Fredrik den tredje. Det liksom hjälper oss att tolka då det är låst av den. Och vad hände 1658 året efter? Och det blev Bohuslän svensk. Så det är danskt mynt.